50 tot 30 goeie, sannolikheten att vinna 100 kronor eller mer på en trisslott är 0,006. Så har vi sannolikheten att vinna 100 kronor eller mer. Så vinna större eller lika med 100 kronor är 0,006. Eller 0,6%. Ano då? Vilken är komplementhändelse? Då har vi sannolikheten att vinna mindre än 100 kronor eller förlora. Alltså om de har mindre än 100 kronor så det ingår i den sannolikheten också. Men om de har ingen, då förlorar vi. B. Bestäm sannolikheten för komplementhändelsen. Så har vi 1 subtraherat med 0,006. Och det är 1,000 subtraherat med 0,006. Så får vi 4, 9, 9, 0,994 eller 99,4%.